Ja, nu ska ni få träffa en man. Han blev nyligen utnämnd till fotbollsförälder och tog emot pris på fotbollsgalan, Leo Bernava. Det var nämligen så att när hans son, då 7 år gammal, inte fick plats i fotbollslaget där de bodde, då bestämde han sig för att nu drar jag igång ett eget fotbollslag där alla är välkomna. Och han har dessutom också infört läxläsning under fotbollsträningen. Så här såg det ut när vi träffade dem. Mitten är rafat, mitten. Så ja. Bra, bra grabbar. Som ledare tycker jag att man måste inse att kanske ingen i laget blir fotbollsproffs. Jag är ledare till ett pojklag i fotboll. Jag själv älskade fotboll när jag var ung, men jag blev inget fotbollsproffs. Och då måste man ju ha någonting att luta sig tillbaks emot. Jag önskar att jag gjorde läxorna i samband med min fotbollsträning när jag var yngre. Ja, du måste läsa först. Det såg ut som om Barcelona var på väg att ödeläggas av en perfekt storm. Cristiano Ronaldo och hans Real Madrid, de var som en storm. Det bästa med Leo är om han ska typ förklara något så här för någonting om man inte förstår. Han är duktig tränare. Om man inte fattar saker då kan man gå och fråga honom så förklarar han bra. Nino, det betyder att när de har poppat popcorn, det sitter ihop alltså. Faktiskt så ett par stycken kommit fram till mig och sagt att det inte känns som att de gör läxan när vi gör dem tillsammans. Liksom. Nu gör de allt stöd jag kan, även fast jag inte är någon utbildad lärare eller så. Om man inte gör läxan så lär man sig ingenting. Man kan få ett bra betyg då, man får ett bra jobb. Och man blir någonting. Går det bra grabbar? Ja. Allihopa, Mina, du börjar bli redo också. Ja. Har du mycket kvar? Nej. Okej. Var beredda, för snart ska vi jogga ner till plan och spela lite fotboll också, okej? Yes. Om de får välja mellan fotboll och själva läxorna och läxhjälpen så tror jag ändå de tycker det är roligare att spela fotboll. Men jag tror att pojkarna inser att det är väldigt viktigt med läxor när till och med ens fotbollstränare ber dem att ta med sig en läxa till träningen. Grabbar! Grabbar! Lyssna nu. Nu en fot in och en fot ut, okej? Okay? Det viktiga med skolan är att, för att om det händer så att man inte blir en fotbollsspelare så kan man i alla fall skaffa ett jobb. Jag blir fylld av glädje när jag ser att de utvecklas. De tar sig förbi hinder som kanske var jättesvåra för dem. Tidigare tar de sig över väldigt lätt. De biter ihop och bara kör liksom. Så att när man själv råkar på ett hinder då kan man ju tänka på dem och tänka, titta hur lätt de tar det. Liksom. Det är därför man håller på att ta ledigt från jobbet och allt möjligt för att göra det här. Grabbar, har det varit kul idag? Ja! Bra tränat. Härligt! Vilka är vi? SSC! Härliga bilder. Välkommen säger jag. Leo Bernava, Nino Bernava, din son och lagkamraterna Gabriel och Johannes. Eller hur? Ja. Syrianska FC heter laget. Känns det bra att vara här killar? Ja. Vad duktiga ni är. Tack. Ja. Grattis Leo till den här fantastiska utmärkelsen som du fick. Hur kändes det att ta emot det här priset? Det kändes väldigt bra. För det är ett kvitto på att man sysslar med någonting bra som uppskattas. Mm. Liksom. Det finns väldigt, väldigt många som borde uppmärksammas på det sättet. Men jag är glad. Men det du har gjort, det kräver ju liksom att du är en riktig eldsjäl. För att dra igång en sån här sak, det kräver ju rätt mycket. Kan du berätta liksom hur den här resan har sett ut, att få igång det här laget? Ja, ja. Det började med att jag och en annan ledarkollega som heter Elin Olsson, och som också är en eldsjäl, vi startade fotboll för alla. Då hade vi en plan varje onsdag, så vem som helst var välkommen. Liksom. Och ja, det är inte alla som fortsätter med fotboll, men de fick chansen att prova på det i alla fall. Så på den vägen är det. Mm. Vad har du fått för respons? Fått väldigt bra respons både från föräldrar, spelare och ja, eftersom jag sitter här så... hur många var det som kom och anslöt till ert lag där? Ja, vi kunde ju ha 60-70 barn faktiskt som kom och prova på fotboll i alla fall. Mm. Så att även i olika nivåer, man behöver inte vara bäst på fotboll för att spela fotboll. Mm. Så länge man har viljan att göra det, då är man ju välkommen. Mm. Och sen fick du in läxläsningen. Hur fick du den idén? Ja, det var också någonting vi spånade på i början. Mm. I samband med att vi hade fotboll för alla.
Men det verkställdes först för någon månad sedan. Och det var lite grann att jag har ju min son i laget. Och då ser man ju hemma själv att gå i skolan, gå på träning, komma hem, duscha, äta. Det kanske blir lite sent för en 9-10-åring och läxor på det. Och så finns det även vissa som kanske har lite, vissa föräldrar som har lite svårighet med språket också. Och då tänkte jag liksom, hur kan de få hjälp med läxorna hemma? Jag tycker det är ett fantastiskt initiativ som jag hoppas får spridning. Ja. Gör ni läxorna först då, och sen spelar ni fotboll, killar? Ja. Tycker ni att det är lättare att göra läxorna nu när ni vet att ni ska ut och spela fotboll efteråt? Ja. Vad är roligast då? Läxor. Läxor? Nej, men du sa läxor. Ja, det är bra. Men du, tycker du då att det är, går att hjälpa till där bra med läxorna? Har du koll på alla ämnen? Matte och sånt där? Alltså, ja, alltså... Sådär. Jag pratade lite grann med Ninos fröken innan vi drog igång det här och fick lite tips. Och det viktiga är att finnas där som stöd. Liksom. Och sen så har ju jag inte så stora svårigheter med språket, så jag kan ju hjälpa till i alla fall och så gott jag kan. Sen har vi andra ledare som också har kommit och anslutit sig och hjälpt till. Liksom. Hur mycket stöd får du från kommunen? Det blev faktiskt klart idag att vi får ha en lokal 2 gånger i veckan i anslutning till fotbollsarenan, så att det uppskattas väldigt, väldigt mycket. Ja, vad härligt. Så 2 gånger i veckan kör ni läxläsning? Ja. Lyssnar ni nu på Leo? Han är ju eran tränare och sådär. Om han säger att ställer i ledet nu, lyssnar ni på honom? Ja. Vad bra. De sköter sig. Ja, det är väldigt duktiga pojkar. Ja. Vad drömmer ni om att ni ska bli då när ni blir stora? Ska ni alla bli fotbollsspelare? Ja. Och i andra hand då, om ni inte blir det? Bandy. Bandy. Ja, det blir något med idrott i alla fall. Har ni kul? Ja. Vad spelar ni helst på plan? Anfallare. Jag back. Du back. Jag brukar spela mittfältare och ibland anfallare. Ja, det är klart det är kul att göra mål. Ja. Ja, jag tycker det här var ett fantastiskt initiativ och vad roligt att ni kom hit, killar. Tack, tack. Och lycka till nu i fortsättningen med allting. Med läxor och fotboll och allt möjligt. Bra jobbat, Leo Bernava. Tack, tack. En eloge till dig och jag hoppas det finns fler eldsjälar där ute som gör samma satsning som du har gjort. Vi ska ta en liten paus.